tillsammans med en riktig tuffing, Mickey D. Ja, så tuff är jag inte riktigt kanske. Men... Jo, men det är det väl. Jo, på många sätt. Men inte så tuff som många tror på det sättet. Men du har ett väldigt tufft jobb i alla fall. Tufft liv och tufft jobb, ja. Mm. Du är ju en av världens bästa trummisar och du spelar i Motörhead. Motörhead, ja, just det. Hur länge har du gjort det? Motörhead är 20 år och så var det några år med ett amerikanskt band som heter Dokken innan det. Stort västkustband, Kalifornien. Det här att välja rätt är någonting som du gärna delar med dig av i din föreläsning? Ja, jag tycker att det är superviktigt och det är många som kommer upp till mig faktiskt idag och säger åh vilken tur du har haft liksom och så vidare. Men det har inte så jäkla mycket med tur att göra utan det är mer när du gjorde det valet och hur du gjorde det valet liksom. Vad var det som fick dig att bestämma? Och det handlar ju inte bara om vilket band man ska gå i för att det är så mycket business i det här egentligen. Det är så många stora sidor i musikbranschen såklart. Men det tror jag många känner till liksom. Och det är väldigt, väldigt många val. När och var gör man dem liksom? Och varför gör man dem? Och där tror jag att man kan dela med sig av lite grann. Hur viktigt är det att ha drömmar? Ja, drömmarna är ju... Det är en förutsättning för att det ens ska kunna funka liksom, att man måste ju stå på sig och drömma och tycka verkligen att det är en kliché, alltså du kan göra vad du vill liksom. Följ dina drömmar. Hur många filmer har man sett liksom där när du hör de här orden liksom, men faktum kvarstår att det är lite så faktiskt. Det gäller bara att fokusera och se den här drömmen gå i uppfyllelse. Det är ungefär som när man är liten, kanske stod och spela mot ett bollplank och tyckte liksom med tennisrack att man kände sig som Björn Borg liksom. Man kunde se sig själv som Björn Borg, eller om man skulle åka skidor så tyckte man såg ut som Ingmar Stenmark liksom. Det är lite så man måste se sig själv liksom utifrån sett och hur man ska nå det här målet, om man är musiker eller vad man nu vill bli världens bästa bilmekaniker. Man måste kunna se och känna det. Det ska nästan smaka. Din föreläsning, vem vänder sig den till? Ja, min föreläsning tycker jag faktiskt kan vända sig till, låter tråkigt kanske, men en riktigt bred massa. Alltså från ungdom till pensionärer. Alltså för att det är ju så att mitt liv och det jag har hållit på med så många år nu faktiskt kliver in lite i allas vardag lite grann. Och drömmar och mål. Och karriär. Och det gäller ju allt från ungdomar, hur de ska motivera sig, hur de kanske kan se på framtiden och vilka motstånd de kommer att springa in i helt enkelt. Alltså, jag brukar tala om de här stora väggarna och sen folk som redan är i full rulle liksom, hur de kan välja och hur de kan ju höra lite hur jag valde och hur jag gjorde för att nå och kunna sen bevara. Det är ju ganska lätt att kunna kanske nå toppen snabbt. Men det svåraste är ju att stanna kvar där också. Och det är där man får komma in kanske och försöka geniförklara sig själv lite grann. Att man lyckades med att det var inte bara tur liksom. Utan här ligger ju mycket jobb bakom och mycket tanke bakom. Och det är jättekul att kunna dela med sig lite om hur man ser och tycker och tänker. Vilka är de vanligaste frågorna som du får? Mycket frågor ställs ju till mig och bland de vanligaste är ju alltid hur känns det att vara rik och berömd liksom. Hur känns det? Ja, hur känns det? Ja, jag frågade det också. Nej, jag ser ju inte mig själv på det sättet alls. Va? Det här med berömmelse och rikedom. Alltså jag kan hålla på med det jag min hobby så att säga. Det är rikt nog liksom att man kan tjäna pengar på det man håller på. Och visst, man har det bra men... Och likadant det här med berömmelse då. Det är ju precis det här de två sakerna som det inte handlar om när det gäller musik och när man ska bli någonting. Alltså om man har en kärlek till sitt instrument eller till sin dröm då, vad det nu kan vara, så är det ju absolut det här man inte tänker på. Hur är det med längdhoppskarriären? Faktiskt hoppa längdhopp någon gång och se hur långt jag kan hoppa. Det tycker jag. Ja. Så väntar jag på resultatet. Ja. Då ska jag spela ett trumsolo för dig. Då kör du solot och jag hoppar i sandet. Nej, det slutar med att jag sitter och gräver där med några barn eller något. Det här är Rika Johansson och detta är... Mickey D.